Välkommen med till en ny vlogg. I det här nya livet med long covid så försöker man ju så långt som möjligt prioritera vardagen och prioritera vila. Även givetvis också aktiviteter, men att man varvar det med mycket vila. Att man inte, eller om man kan påverka så har man inte för mycket stressfaktorer. Dock så är livet livet. Och man kan inte alltid påverka vad som händer, och det kommer den här vloggen att handla om. Vi hade en reparatör här hos oss, hemma hos oss i slutet av året. Och det gick då lite, eller det hände ett misstag för den här reparatören, vilket gjorde att det kom ett hål i vårt tak. Och det här hålet ska nu då repareras, vilket innebär att vi behöver bo någon annanstans under reparationen. Och uppskattningen är en vecka, så vi kommer nu från och med fredag att bo här nog i samma stad, men på ett annat ställe. Och under tiden så kommer taket att repareras. Så det kommer den här vloggen att handla om. Hur jag försöker klara av en sån här förändring. Det här är alltså hålet som ska åtgärdas. Och varför det blir så omfattande är att det här taket som är här ovanför köket så sitter ihop med både vardagsrummets tak och halltaket dit. Vi bo i en vecka. Det ser riktigt fint ut. Och varmt. Men perfekt. Speciellt nu när solen gassar så fint. Sen finns det också en övre våning. Men här är all förvaringsutrymme. Så ska, allt ska rymmas här. För in i det här skåpet så är mest bara städgrejer. Så vi ska se. Det här lasset kan vi ju inte ha här hela tiden. Vi ska se om vi hittar någon plats för dem. Här har vi duschen. Liten bastu. Sitter och njuter av utsikten och solskenet från insidan idag. Min förkylning blev nog bara värre igår. Eller eftergården. Men här bakom fönstret och sådana heter det spjälar eller vad det här nu heter, de här ribborna. Där kan man ju se, titta på havet. Och på skidning. Men här skulle det vara riktigt
myysitovara i solskene och njuta. Men får ju åtminstone göra det här inifrån och från ett annat ställe än vanliga soffan hemifrån. God förmiddag. Klockan är lite över 10. Jag har haft en timmes vila på så sätt att min kropp har legat så här, men jag har nog varit på telefonen. Men i alla fall tar jag mig en liten vila mellan min grötfrukost och nu ska jag stiga upp och koka kaffe. Min förkylning börjar bli lite bättre. Jag blev alltså dunderförkyld här. Precis då vi skulle flytta hit. Så hela helgen har jag egentligen bara vila. Och inte alls kunnat njuta av solen. Jag har njutit av solen på insidan men har inte kunnat vara på utsidan och göra det. Men idag hoppas jag kunna fara, även om det är ganska kallt idag, så hoppas jag att jag skulle kunna fara ut och stå en stund i solskenet och kanske promenera lite också. Så det är ju nog jättevackert här med solen och allt. Men jag sitter med solglasögonen på och bara en tunn topp för att här är så varmt. Även om här finns en sån här kylare, en värmepump. Det är i alla fall som nu ska hålla. Eller den blåser ibland men nu tycker att här inte är så varmt fast jag tycker att här är varmt. Men skönt så, vi har haft jättekallt hittills så hellre har jag varmt som man tål än att man går och fryser hela tiden, speciellt då man är lite förkyld. Glasögonen har jag behövt ha på mig idag för att isen där ute, så, eller solen speglar i isen och snön så mycket och när det är så nära så speglar det in hit. Och jag är så ljuskänslig i och med, eller har blivit det. Sen jag fick lång covid, så därför. Men det är ju bra att man kan ha solglasögon för då underlättar det. Då har det inte, för jag har bara sitt fläckar när jag har haft mina vanliga glas, eller varit utan solglasögon. Men det är ju bra när det finns lösningar. Och jag minns att för ett år sedan, då jag mådde som värst, så då gick jag också med solglasögon på inomhus hemma. För att jag tyckte det var så ljust. Men det här, det var ju den här tiden förstås när solen började lysa mera så nu har den ju inte synts på ett halvt år så där jättemycket så vi ska nu se att blir det så här nu i vår också eller. Men inte har jag, nu har den ju redan lyst ganska mycket och inte har jag nu där hemma gått med solglasögon så nu ska jag vilja ändå påstå att jag har gjort lite framsteg. Men nu ska jag laga mig i ordning. Kanske borsta lite hår. Och sen ska jag göra någonting åt det här ansiktet. Jag ska fara iväg på en sångövning. Vi ska ha en sån här påsktablå i kyrkan på lördag. Vi har övning nu ikväll. Jag tänkte redan att få se hur det blir med min flunsa, att kan jag fara ens. Men under natten har jag blivit mycket friskare. Så det är bra. Så åtminstone tänker jag fara dit och lite sjunga. Jag tror inte jag tänker sjunga
alla sånger för att då finns det risk att min röst inte hålls ända till fredag och lördag, men det där, men i alla fall lite grann. Så nu ska jag börja på. Skönt att sitta. Eller varmt, det blåser. Men skönt ändå att sitta. Och sola lite. Många av de jag följer på Instagram som lider av samma syndrom som jag, så ställer sig ut i dagsljuset på förmiddagen i 10 minuter. Och det ska ha positiv inverkan. Jag har inte orkat ta reda på all fakta kring det, men det tänker jag en sån sak, så det kan ju åtminstone inte skada att stå ut i friska luften i 10 minuter. Så det tänker jag att jag skulle försöka påbörja nu, att alltid på förmiddagen fara en 10 minuter ut och bara vara jag. Vi är inne på sista kvällen här i vårt tillfälliga hem. Och solen, den gassar så varmt och skönt ännu fast klockan är närmare 6. Och imorgon får vi då återgå till vårt hem och ett förhoppningsvis renoverat hem. Och jag avslutar vloggen här och så gör jag en ny sen om hur det ser ut när vi anländer hem och när vi försöker göra i ordning skåpen och köket och allting igen. Tack för att du tittade. Tryck på gilla-knappen, tryck på följ-knappen. Och så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.